Där! Vänta på sjökatten! Åh! Oj då! Va? Oh! Sjökatten! Hej allihopa! Jag försöker hinna ikapp med min nya spabot. Oh! Oh! Var försiktig! De får inte gå sönder! Trumpet! Trumpet! Oj då! Oj, stan! Fladdrande fiskfjäll! Jag vet inte vad som har flugit i spabotten! Ja, på tal om det, hamnade kissebottarna tydligen i fel rum. Så det här är definitivt inte spabotten. Hoppsan! Din spabot är där borta. Spabot! Spabot! ja men vem har vi här då? Trumpinnearm. Maracasarm. Ett munspel och en väldigt högljudd trumpet. Vilket rum hör den här kissebotten hemma i? Musikrummet! Ja! Åh, vilken lättnad! Det är lite knepigt att göra spaforskning när den där trumpeten låter. Men jag älskar din musik. Ojsan! Vi kanske kan backa bort från brygderna och spela någonting annat. Vad sägs om någonting lugnt och jassigt? Lugnt och jassigt! Lugnt och jassigt! Ja! Ja! Woho! Det där är vad jag kallar att utnyttja rummet. Är du redo att sticka ner till musikrummet och träffa DJ Kattfnatt? Redo! Redo! Nej! Oj då! Det där lät inte särskilt bra. Mot musikrummet! Hej då sjökatten! Hej då spabotten! Hej då! Tack för hjälpen! Jag kan inte spela så här! Knoppiga knoppror. Limma. Limma. Knoppiga knoppror. Knoppiga knoppror. DJ Kattnatt, är du okej? Tjena små kissar. Jag bara hänger med min nya kissebot. Den är riktigt high med bollarna och limmet. Men inte så intresserad av att spela instrumenten. Måla, måla. Hihi. Vänta Kattfnatt, vi ska få ner dig. Tack hörni. Tisselsyssligt. Oj. Måla. Va? Måla. Glad min. Ja, jag tror att vi har hittat pysselbotten.